Ja, jag heter Felicia och jag är sånglärare här på Erik Ruth Kulturhus. Jag har individuell sång som är solosång för en person åt gången. Jag minns det än idag, en vattenfestival. Minns att ingen ville åka hem. Vi skulle utomlands och byta efter namn. Och jag har även körer. Den ena kören är för årskurs 1-3 och den andra är för årskurs 4-6. Och sen har jag också en artistgrupp tillsammans med Helen som är vår danspedagog här på Erik Ruth. Ja, om man går som solosångelev så kan man förvänta sig att få jobba mycket med sångteknik och välja många olika sorters låtar inom alla olika genrer och få sjunga dem. Utmana sig själv lite och ha väldigt kul förhoppningsvis. Och detsamma gäller väl egentligen på kören och på grupplektionerna. Att ha så roligt som möjligt, sjunga tillsammans, jobba tillsammans med andra som tycker det är också jättekul att sjunga. På Erik Ruth Kultur så är vi kända för att ha väldigt mycket konserter och projekt och samarbeten. Så att man kan vänta sig att alltid få erbjudande varje termin och få vara med på minst en konsert eller mindre framträdande. Det är väl ungefär det jag gör här.